Jaha, kära vänner. Ja, det börjar med ett skratt. Det är så det måste bli. För det här är fantastiskt roligt. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Ni ser själva vad som händer i vår omvärld. Ni kan själva se hur utvecklingsriktningen på något vis, ja, vad ska man säga, det konvergerar ur mängder av olika perspektiv, nu nästan alla perspektiv, politiskt sett, ja, realpolitiskt, ekonomiskt. Det blir liksom ett av alltihopa. Hur kan det här komma sig egentligen? Vad beror det här på? Jag vet inte. Det är konstigt. Ja, det är det. Fantastiska tider måste man väl säga ändå. Och vi ska vara tacksamma över att vi får vara med och uppleva det här tillsammans. I den roll som vi har i det här jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt som baseras på en amerikansk stingoperation. Vi skriver den 19 i 8 2022, och då minsann, mina vänner, då jävlar, då är det dags för ett fredagsmys. Ja, det är ju lite speciellt så här varje vecka under i åratal. Har blivit mer dramatiskt än den föregående. Ja, det accelererar över veckorna. Ja. Fantastiskt. Fantastiskt är det. Och ni ska ha det största av tack. Naturligtvis som vanligt. För vad ni gör. Och för att ni är de människor ni är. Som faktiskt aktivt försöker utgöra en del av den förändring vi vill se i vår omvärld genom att bibringa upplysning till ledning och vidare upplysning. Det är fantastiskt. En applåd för det. Det var lite nansiskt sådär. I landet där kläderna gör mannen. Vad handlar det om, man tror? Varför säger man så? Det är jag som säger så. Knäckt koden, marin undviker den svenska stilen. Ja, det tror väl någon det här i ett land som har levt högt, globalt, på, ja, en illusion. Tro, icke-vetande. Ja. Men som sagt, ni ska det största av tack för vår Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på Karl Norberg. Tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och som vanligt att ni, ja, tar till er delar av de här underbloggarna som ibland är, om vi säger som så, lite fasförskjutna för att passa den, så att säga, avsedda målgruppen. Så kan vi ju säga. Det går väl inte så långt som att man säger att det är liksom rymdödlor och sådär, det gör det väl inte, men det kan ju vara lite sådär, men det finns ju en tanke bakom det naturligtvis, och det kanske man inte ska ta för hårt, för man måste faktiskt sila det här också, och någonstans ska man också inse att man inte är sist på båten i det här, alltså, eller på tåget, men därför krävs det också lite sådär ungefär som amerikanerna då, som fortfarande har, ja, ska vi säga, en hel uppsjö med grejer som för en svensk verkar mer eller mindre saktfärdigt att överhuvudtaget ens prata om. Och det kan man ju, ja, naturligtvis ha synpunkter på, men det handlar ju det här någonstans också, att man får inte skapa allt för mycket kognitiv dissonans direkt. Och det är jag, vad ska man säga, jag går ju rätt långt fram i det här ledet då, enligt då en sån som, ja, Kent Werner till exempel. Så, och så har det ju varit under väldigt lång tid. Men därför blir det inte heller det här, alltså, om man säger så här, fikarumsnivån på
nu är det i mitt fall monolog då, men ändå, alltså det blir lite så där att det ja, vi tar det här vidare och så ror vi det här i hamn i den mån vi inte anser att vi redan har gjort det, men det har vi faktiskt inte. Nu får vi ju så att säga börja gå åt båda hållen. Framförallt måste vi bredda det här nu så vi når ner på de här lagren där man egentligen bara är intresserad av fotboll och såna här grejer. Och där kommer vi väl in i det här i landet där kläderna gör mannen. Det är ett talesätt som alla svenskar har hört och sköter själv och skit i andra och sådär. Det är ju liksom lite så det är, va. Och ja, paparazzin slog till alltså. Ja, de strama tightsen smiter åt Sanna Marins topptränade rumpa. Ja. Ja. Vi får väl hoppas att hon inte är vald till statsminister, för hon kan göra någon jävla halvdassig knäböj eller sådär, va. Det kan vi väl hoppas på i alla fall. Men det sätter lite grann en oroväckande prägel när man säger det där med topptränare, ja, liksom. Skulle det vara, vad ska vi ägna oss mer åt träning kanske? Vi ska nog i och för sig ägna oss mer åt träning, men det är inte riktigt på det sättet kanske man ska tänka sig då. Det där är som allting annat alltså. Det bygger på rätt mycket kunskap om man säger som så, alltså. Det gör ju det. Ja. Den rubriken och bilden publicerade Finlands största skvallerblaska Seiska tidigare i sommar. Det här skrivs alltså i Svenska Dagbladet då idag. Man undrar ju lite, den här, ja, epitetet skvallerblaska, hur ser man på sig själv då i det här? Vad har man för självbild på Svenska Dagbladet i den meningen? Jag är inte säker på, Bertil Torekull alltså, han fick ju sparken för ett litet tilltag när han inte i en tillräcklig omfattning såg till att journalisterna förstod vem som betalade lön eller vilken han som födde dem. Det kan man ju tänka på så här lite just nu. Alla seriösa medier var snabba med att fördöma tilltaget. Det var dumt och smaklöst och förlegat. Men kanske skickade det också ett stilla, halvt undermedvetet tack till landets enda paparazzi som lurpassade på statsministern i Helsingfors centrum. Ja, det är väl lite det där, va. Lite miljö, det ska liksom köras en annan grej. Och det är lite farligt det där ändå. För, vad ska man säga? Det här som jag är inne på här med de här 80%, vi ska nog inte låta oss ledas av de som förstår minst alltså. Det är nog ingen bra idé att de utgör så att säga beslutskriterierna här. Vad de tycker, det är ju liksom inte någon sådär höjdare direkt, tror jag. Det inser nog de också med ett visst mått av övertalning eller förklaring i vart fall, ska man nog säga. Dit hän kan de flesta. De flesta förstår att det är bättre att göra bättre saker än att göra sämre saker. Så, och det kan man ju tänka på. Ja, och för det är långt ifrån bara skvallerblaskor som intresserar sig för Sanna Marins person. Ja, vad sägs om Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter idag till exempel? Det handlar naturligtvis om den här festbilden där. Hon har blivit då, ja, uppmanad att lämna något prov då. Hur det är med den saken, om det är sant eller om vem ska ta ett sånt prov liksom på en statsminister och så. Det finns ju massa olika sätt att se på det. Och Arne kanske skulle bli inblandad också, man vet ju inte. Sådär, och ja. Mönstret är bekant. Sanna Marin gör något eller bara existerar och har en kropp. Så säger någon något plumpt om hennes sociala medier, varpå många skrider till hennes försvar och säger att man aldrig skulle uttala sig så om en manlig politiker, och där har vi det ju alltså. Man kan alltså inte säga någonting om det här utan att det här blir genuspolitik då. Det är ju lite konstigt, för genuspolitiken i sig, det är ju en konstruktion. Det är ju ett verktyg som används för att skapa polarisering och partisering då alltså. Det är lite lustigt. Ja,
Ibland tar sig debatten över viken till Sverige och när Marin poserade i en modetidning i kavaj utan skjorta eller när de klubbade då sitter du och skiter, men hon dansar väl festar då till 04 på morgonen med kändisar trots att hon dagen innan träffat en covid-smittad kollega. Kan det vara liksom, det var ju konstigt det där, alltså det här umgänget hon har där då. Var en annan gangster och sådär också. Mycket, mycket märkligt. Det verkar nästan som upplagt för exponering det här. Det verkar nästan vara en del i ett folkbildningsprojekt rent utav. Alltså. Och med det sagt så... jag är väl inte sådär odelat positiv till... att man tror att hon begriper allt det. Så, trots allt är det så här att i en väldigt späd ålder har människan vanligtvis en något mindre uppfattning om tillvaron i stort. Alltså. Och vad det är som gör att den här människan i sig skulle besitta så mycket mer bildning än människor i gemen i sin egen ålder. Det är möjligen lite svårt att tolka. Alltså. Så är det ju. Ja, eller som i torsdags då, alltså när filmklipp Marin dansar vilt och spexar framför kameran börjar spridas i sociala medierna. Alltså det primära intrycket man fick av det där, det var väl att hon var, om man säger så i alla fall inte så helt begränsat kroppsöppningsorienterad. Det vet inte jag om det är så där särskilt lämpligt. Jag tror att den kalla artiga kort i nära kroppen grejen är en bra grej om man ska så att säga på lång sikt verkligen komma någonstans med de här besluten man ska fatta som statsminister. Med det sagt inte heller att jag tror att den finska regeringen har särskilt mycket att säga till om i de sammanhangen, för det vet vi alla hur det har varit sen, ja, ska vi säga Bo Jonsson grips dagar på 1300-talet. Alltså det har varit ett och samma tema, eller ja, samma melodi men något förändrade versrader helt enkelt. Ja, filmerna kommer alltså på från en privat fest alltså, och kändisar och andra festdeltagare hörs ropa saker som skulle kunna tolkas som drogreferenser. Oppositionspolitiker uppmanar statsministern att ta ett drogtest. Och på en presskonferens försäkrar marinjournalisterna om att hon inte använt droger, bara alkohol. Och skulle det vara droger innan då så är det väl någon annan då förmodligen. Det kan man väl tänka sig. Och så vidare. Och vem ska göra det här testet så det inte går tvivelaktigt till? Det kan ju vara ett oberoende institut som Karolinska kanske. Man vet ju aldrig. Ja... men kommentarerna om hennes utseende tenderar att ta fokus från hennes roll som betydande makthavare. Ja, det kan man ju säga. Alltså, inte bara i Finland utan också här i Sverige. När Sanna Marin och hennes parti Socialdemokraterna i år bytte från att ha varit långvariga motståndare av ett finskt NATO-medlemskap till att driva frågan om ett snabbt inträde ledde det till den viktigaste förändringen i finländsk och svensk utrikespolitik på 2000-talet. Som SvD skrivit om tidigare var Finlands beslut att ansöka om medlemskap i NATO avgörande när Sverige valde väg. Men vem är politikern Sanna Marin egentligen? Och i Finland har politiker traditionellt varit väldigt fokuserade på sakfrågor. Till och med haft en tråkig framtoning. Ja, möjligen. Eller? Det är ju liksom, och trots allt om de spelar teater så måste de ju absolut framstå som trovärdiga. Då går det inte att hålla på sådär. Och i den meningen så får man väl ändå säga att hon gör ju ett jobb värt namnet. För vi har ju, ser ju hela tiden olika övertramp från våra svenska politiker. Men det biter inte riktigt, för det har ju liksom alltid bara varit så. Men i alla fall, allt från den här Fackhoffa Eriksson liksom. Till Danbergs farsa och de här. Det har ju varit lite så där helt enkelt på hela taget. Eller vad hette han då? Sigvard Marjasin. Klipp och klistra gubben där alltså. Det här är lite konstigt. Mona Sahlin ska vi inte glömma i det sammanhanget. Nej. Så där ja. Ja.
Det där är ju lite lustigt. Marin förnyar statsministerinstitutioner och bryter gränser, säger Anno Kantola, professor i kommunikation och vid Helsingfors universitet. En annan, Anno Turtiainen däremot, är en rekorderlig kar. Och ja, gammal styrkelyftare förresten. Ja, han ska få en tröja av mig från VM 95, tror jag, i Björneborg. Ja, jag tog en medalj i bänk förresten där. Ja, det var ju styrkelyft alltså då. Ja, i Finland har politiker alltså haft den traditionen. Och i Sverige vet jag inte riktigt vad jag kallar vår tradition för. Jag vet inte det, faktiskt. Men det är nog inget bättre i alla fall. Socialdemokraten Sanna Marin leder en koalitionsregering där även Centern, De Gröna och Vänsterförbundet och Svenska Folkpartiet ingår och tillträdde på sin post i december 2019 efter att föregångaren Antti Rinne fått avgå i sviter av en numera bortglömd poststrejk. Ja, ja, det ser jag vad det är. Va? Ja. Sedan kom covid-19 och Rysslands anfall mot Ukraina. Här visar man ju färgen då i SVD igen då. Och Marin visade det lugn och ledarskap som finländarna längtade efter i svåra tider. Ja, men om det är svåra tider så skriver man ju här då samtidigt att då är ju det där krogflamset kanske inte är det mest förtroendegivande. Alltså oroliga människor vill kanske inte se det. Och man säger sig så här ansvarsgrejen alltså. Så kan man ju tänka sig. Och medierna, de ska göra det de gör, så det blir ju inte så mycket liksom. Ska det vara party, då får det fan sig till att vara en tillställning som... Ja. Men det kan man aldrig lita på heller nu. Nej, just det. Det här med internet, det är fantastiskt. Det är fantastiskt alltså. Ja, Marins regering där alla partiledare är kvinnor och fyra av dem är under 40. Det är landets populäraste på åratal, även om Moderaternas systerparti Samlingsparti leder stort i opinionsmätningarna. I flera intervjuer har hon fått frågan om hur makten känns. Jaha, kraft om vi bryter motstånd, hur känns det liksom? Det är att man måste anstränga sig i alla fall då. Kanske ställs den för att hon vid tillfälle var världens yngsta statsminister. Vi kanske ska ha 15- och 14-åringar som bestämmer, är beslutsfattare utifrån de grunder de har att tillgå i sig själva. Självbetraktelse är naturligtvis en 30-årings absolut starkaste sida. Speciellt som tjej. Då finns det ju ingen drive rent biologiskt att tänka på annat. Det gör det ju faktiskt inte. Det där med glasberget utgör fortfarande en garanterat rätt så hård huggen text i sten alltså. Ja, ja. Det beror på att jag inte tänker på mig själv. Jag tänker inte hela tiden på hur just det här känns för mig. Det är irrelevant. Ja, det här med att betrakta sig själv då, självbetraktelse, det är irrelevant. Det här är ett förtroendeuppdrag. En dag kommer någon annan att ha det. Och just nu vill jag bara sköta jobbet så bra som möjligt medan jag kan. Det här med, hon är naturligtvis jättepopulär och har 750 000 följare på Instagram då, nästan fyra gånger så mycket som Magdalena Andersson. Hur det är med de här följarna i de här sammanhangen, det tror jag vi har klarat ut ganska tydligt i och med att det här köpet av Twitter av Elon Musk, till Elon Musks köpare alltså. Det har ju blivit lite sådär knasigt med bottar och grejer, och jag vet inte, möjligtvis kan väl Instagram kanske gunga lite i den riktningen också. Och den här skribenten, hon har följt då Marins karriär sedan hon kom in i riksdagen 2015 och uppfattade henne då som kompetent och bestämd politiker. Men kanske inte någon som går igenom rutan sådär alltså. Under det senaste halvåret kan man ana en förändring i hennes flöde. Bland annat har Marin publicerat en serie med fyra bilder och ett videoklipp där hennes hår blåser i vinden och solen skiner i hennes ansikte. Inget politiskt budskap finns klistrat på bilden, bara texten sommarvind. Och vem vet alltså vad det här är för någonting? Det vet vi inte riktigt än. Det måste finnas skådisar inblandade i det här. Och det har sanna mina ord inte gått så lätt på finsk mark på rätt lång tid. Det är ju faktiskt så. Och kan det vara så att Sanna Marin
medverkar i folkbildningsprojektet i så mått. Det kan det ju absolut vara. Och frågan blir då, hur medveten är hon om det här? Eller medvetet medveten snarare? Ja, det kan man undra. Det går att peka på massa olika saker, så det finns inte, man kan inte stänga liksom riktigt för den möjligheten. Vi kommer inte riktigt runt Engström ännu där. Det kan vi inte göra. Det har gått lite för lätt helt enkelt alltså. Mm. Och de här gänget hon håller sig med där. Är det liksom vad man, är det trovärdigt det där tror jag? Jag vet inte. Ska det vara mammaledigt på allihopa sen plötsligt en dag då? Jag vet inte hur de har tänkt sig det där. Ja. Hon lägger upp fler närbilder på sitt ansikte och färre typiska politikerbilder som visar en grupp människor på ett möte. Selfiesarna får fler likes, så jag tolkar det som en medveten ändring, säger kommunikationsexperten Katalina Cortes. Cortes menar att Marin gör klokt när hon använder sitt utseende för att skapa en positiv bild av henne själv. Alltså. Jag skulle säga att det är kanske lite olämpligt att göra på det vis. Hon kanske skulle hålla sig till budskapet i sak och låta budbäreriet stå för sig själv. Eller inte hålla fram det så mycket. Då är det väl bättre att vid något tillfälle kanske, ja, får hon väl visa att hon gör då. 150 knäböj. Ordentligt, alltså inte någon jävla halv knäböj. Alltså. Mm. Eller något sånt där då. Mm. Men de är intresserade av lyftning och så i Finland. Så det kan man väl ha förståelse för om det. Ja. Studier visar att fotogeniska personer har högre förtroende i substansfrågor. Och det säger väl om någonting i så fall någonting om befolkningens kognitiva formatering när det blir så alltså. Det tror fan det. Mm. Och har man blivit uppfostrad sen att inte ställa frågor och ifrågasätta och såna här saker, så klart att det tar sig ännu starkare uttryck. Givetvis alltså. Ja, och när en person är bra på en sak förväntas han också vara bra på ett annat. Det är därför jag säger då att jag tog upp det innan nu, att men då får man väl göra en knäböj då, alltså, och så håller man färgen liksom med det. Man visar ju inte det på det viset. Något litet prov kanske bara, lite så där kan väl slinka förbi, men ja, nej, det där är lite för, det är lite för yvigt alltså, det är för i ögonfallande. Som sagt, det finns en kritik som menar att Marins uppdateringar gör ett oseriöst intryck, men den kommer från, det kommer enligt Cortes från politiska motståndare som ändå aldrig skulle rösta på Socialdemokraterna. Enligt henne har Marin mer att vinna, men inte så många potentiella väljare att förlora om hon fortsätter med sin lediga stil på Instagram. Är hon Finlands Ebba Busch? Ja, jag vet inte vad man ska säga. Det får vi väl hoppas för hennes skull. Fråga mina svenska kollegor. Och visst, de båda partiledarna har det gemensamt att de trivs på bild och fester med influerare. Influencers heter det på svenska numera. Ja, influerare borde det väl kanske heta. Det var ju trevligt. Ja. Men politiskt står de på helt motsatta sidor. Och i Marins flöde är det tydliga politiska utspel mer sällsynta än hos Busch. Och Busch, hon pysslar med allt möjligt i de sammanhangen helt enkelt. Ja. Och hon ger verkligen ett intryck av att tala som hon har förstånd till. Faktiskt. Men det kan ju vara så att hon är långt över det, va? Det finns också en helt annan punkt där Sanna Marins Instagram-närvaro skiljer från svenska toppolitikers. Marins fyraåriga dotter, hon har barn alltså, syns aldrig på bild, inte ens bakifrån. Sättet som bland annat Annie Lööf använder för att posta halvanonyma bilder på sina barn och skapa en mamma-image alltså. Och här följer statsministern en finländsk tradition, enligt kommunikationsprofessor Hannu Kantola. Att hålla sitt barn utanför offentligheten är tecken på den försiktighet som har typisk finländsk politiker. Och där måste man ju tänka sig att man håller någon form av trovärdighet. Alltså. Man måste göra någon form av bedömning av det opinionsbildningsmässiga klimatet. Vad kommer gå hem, vad kommer inte att gå hem då? Mm. För man måste ändå säga att det är anmärkningsvärt med den här helanvändningen. En 30-åring idag har ett, alltså, så att säga, en militär bildningsnivå av förklarliga skäl, eftersom kalla kriget försvann. Va?
som, ja, den är vad den är, kort sagt. Mm. Men det ligger ju förstås på fler, naturligtvis. Ja, det händer som sagt att hon postar en bild med sin man, företagskonsulten Martti Räikkönen, när de är på hockeymatch eller på väg till en rockfestival alltså. Och de har varit tillsammans halva livet, de här två. Och ja, det där är ju lite eljest, får man nog fan säga alltså. Och jag vet inte riktigt om det går att misstolka det här längre. Det här är ju bara en jätteliten nyans i allt det här vi ska gå igenom idag. Men jag tyckte det var intressant i alla fall. Och konstatera då att man i svenska medier lägger så stor vikt vid det här och går igenom det här grundligt. Varför gör man det? Varför har man helt plötsligt... Och då kan man ju säga så här, har vi mediaträning alltså för alla politiker. Undra om så att säga exteriören då, eller det optiska intrycket är en del av det då, eller glömde de bort det där? Ja, det kan man ju tro faktiskt, det kan man ju tro. Men å andra sidan så kan man ju säga så här att svenska politiker befinner sig i den schatteringen att ja, det är ju liksom karisma är ju inte det man främst tänker på när man ser en svensk politiker. Och man kan säga så här, är det någon kader människor på den här planeten som ger ett intryck av den totala avsaknaden av naturligt ledarskap? Ja, det är ju vad det är helt enkelt alltså. Det kan man säga att han är fan alltså. Mm, det där är inte mycket att tveka om egentligen. Hur kan det komma sig? När någon gång i historien har vi sett en politiker ens? Det är sådär alltså. Det är sådär av någon anledning. Mm. Det är lite konstigt, ja. Ja, och sen blir det lite udda då när det här med Marin går in. DNs version av det här då drar hon en annan vinkel på det här. Och det här är till exempel det med alkohol. Och det vet inte jag liksom. Det här, Finland och alkohol är i alla fall en ungefär snarlik historia till Sverige och Sveriges befolkning och alkohol. Det är lite sådär va. Det är karatefylla som gäller där alltså. Mm. Och det här är lite märkligt också, det här med alkoholen då, för om nu alkoholen då egentligen inte förändrar någonting annat än att den tar bort en massa spärra, barn och druckna, och det här får man höra sanningen och så vidare. Mm. Det här är lite eljest alltså. Och ju mer det kuvas, desto större blir skillnaden. Mm. Ju mer folk ägnar sig åt självbedrägeri, desto jävligare blir det på fyllan. Mm. Det dåliga ölsinnet kallas det för, visst. Det är alltså, ja, är det inte konstigt? Det är inte bristande självbetraktelse och självförståelse det här handlar om. Alltså det är fel på alkoholet, lösningsmedlet alltså. Det är det som förändrar en massa saker. Ja. Det är ett speciellt logiskt resonemang, det måste man ju säga. Alltså, man skulle kunna kalla det för lite eljest, rent utav alltså. Ja, vi är nere på ganska, så att säga, spetsiga nivåer i de här grejerna nu. Och det innebär ju någonstans att de här övergripande frågorna, de är lite, ja, som vi brukar säga då, överspelade eller intellektuellt döda eller färdiga i vart fall. Mm. Så är det också. Och nu har man ju så att säga med i princip öppna kort deklarerat massa olika saker som vi också kommer tillbaka till. Och det ska vi också tänka på nu. Nu måste vi ner i det här skäs. Vi kan inte bara tjafsa om Ivar Kryg. Det är liksom bara en del idiot som tror det. Sådär. Eller så kanske jag ska göra snarare. Och så ska jag peka på dem där. Alltså. Ja, så kanske det är. Mm. Nej, det går inte. Inte monetärmäckan, det biter inte. De måste få liksom ett kontextuellt sammanhang alltså. Ja, då tar vi den här, ja, hela geopolitiken då. Hur ser den här cirkusen ut? Hur har den sett ut historiskt och så vidare då? Ja, gick inte det heller. Här får vi fan ta det här med det själsliga då. Så i början tänkte jag så här, då tänkte jag naturligtvis på mitt vanliga lättsinniga sätt att jag tar det här med det själsliga direkt istället. Skitbra liksom, skitbra. Det var ingen som orkade läsa en tre
A4 sidor lång litania om självbetraktelse och självkänsla och självets påverkan, eller egots påverkan av självet och så vidare. Så här. Det var ju lite sådär alltså. Ja, det är relativt nyligen i alla fall här, och nu är vi i andra stora tidningen alltså, som festen flyttade in i den privata sfären och blev något man ägnar sig åt. Om man vill bara. Marin själv menar att hon kan dansa och sjunga och festa och göra helt lagliga saker i en privatbostad när hon är ledig, och det får man väl visst. Och ja, alla har rätt till respekt för sitt privatliv. Se till exempel Europakonventionens artikel 8. Och då reglerar man det här då så att säga, vad är bra ledarskap och vad är inte bra ledarskap i den meningen. Är det så att hela befolkningen sitter och är skitnervös och är rädd för att det ska bli världskrig, då kan man ju kanske tänka sig att en statschef kanske inte ska vara på fyllan och rulla med höfterna och hålla på liksom och småjucka lite hit och dit liksom. Det verkar ju lite eljest då, man säger. Mm. Ja, jag vet inte. Egentligen så styrdans och såna här grejer. Återöver tiden i tiden. Va? Men man får tänka lite på ungefär som i folkbildning alltså. Och jag är djupt tacksam över att göra det jag gör. Alltså, det ska jag göra klart på en gång. Alltså, jag tycker det är fantastiskt. Men vägen dit är ju ganska lång också. Eller hit kan jag säga. Ja. Det har varit några diskussioner på några forum på internet genom åren. Och rätt mycket åkande runt det här landet faktiskt, och för all del i andra länder också. Så. Ja, men den privata sfären är helt enkelt ingen plats, utan bara de handlingar som vi tycker är fredade från statens insyn. Ja, i så mått kan man nog säga att det är så. I våra samhällen exempelvis sex och fest då. Men det som sker under sex och fest upphör att vara en privat grej då, så fort det bryter mot lagen. Och så får man ju kanske säga också, men nu är det ju en gång så med de här lagarna, att de är lite vad de är. Men det som är lite speciellt med den här artikeln, det är slutet här alltså. I alla fall, och den konservativa oppositionen är glada över de här klippen, för det låter som någon i klippekropp pratar om mjölgänget, och det finns att det känns bra att testa det här. Och kokainbruk är förbjudet i Finland och därför aldrig en privatsak, även om det sker på fest. Man flaggar lite för att, men hade hon inte tagit det, så det är ju ingen fråga liksom på det viset. Heller, men man väljer att ta upp det som om det vore en fråga ändå då. Då kan man undra, hur ser de här på narkotikapolitiken till exempel? Mm. Kanske man ska tänka på också. Och det blir inte bättre alltså. Men kanske är inte heller en fylla då statsministerns ensak då. Alkohol är en dålig drog för en beslutsfattare, bestämmer man här då. Och för, ja, jag vet inte om den inte blir sig själv eller om den blir sig själv. Ruset är så långsamt. Ja, det kan väl vara fullt tillräckligt. Det vet väl alla som har provat, antar jag, men det kanske är fel. Återhämtningen är så lång. Ja, det beror på hur mycket man har druckit och kanske. Under flera timmar är man oförmögen att göra något för landets bästa. Ja. Och det är en sak att ha rätt i privatliv. Kanske en annan att ha rätt till långa, garanterat oavbrutna sjok av privat tid som statsminister. Alltså då. Ja. Och så kommer avslutningen alltså. Där har mjölet med sina 30 minuters rus åtminstone en fördel. Jaha. Det kan man säga var lite olika tagningar på samma ämne. Alltså det här var Dagens Nyheter, Elsa Kugelberg idag. Och alkohol är en usel drog för statsministrar som Sanna Marin. Mm. Vad är det där egentligen? Ja, som sagt, det där Miljöpartiet har ju varit lite. Ja, vi har ju det här med energin här hemma naturligtvis. Har vi det där med Uniper. Och hade någonting, och vad hade de med Tyskland att göra där med gas och sånt där. Och så hade väl Fortum någonting, det var inte så. Var det inte så? Var inte de delägare i det där Uniper? Uniper, de driver ju det där Karlshamnsverket, det där som Martin Stensö
kontaktade där. Jag vet inte om det är, han har lagt upp den här filmen med den här snubben som ringer tillbaka sen flera gånger och vill att han inte ska publicera det här. Och det här med att det går på halvfart, den här anläggningen. Det där är lite speciellt alltså. Och sen höjer man dieselpriset till ett fallande råoljepris. Vad är det här för någonting? Jo, det är folkbildning. Det är optik. Det är för att människor ska se efter, tänka efter. Försöka förstå hur hänger det här ihop egentligen. Och det blir många sådana här exempel idag. Elkrisen med rekordhöga elpriser i södra Sverige har gjort att elproduktionen i Karlshamnsverket ökar kraftigt. Den gick ju fullt då i Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet tror jag det var. Men nu planeras nyanställningar för att gamla oljeeldade reservkraftverket ska kunna fortsätta öka produktionen. Och bidra till att möta det allt sämre läget för elförsörjningen i södra Sverige. Det uppger vd:n Henrik Svensson i en intervju. Karlshamnsverket har av vd:n i fråga och beskrivits som den sista livlina för elförsörjningen. Nu planeras nya anställningar då. Och det här är ju lite sådär, det är allt mer allvarliga läget för elförsörjningen i södra Sverige då. Och Karlshamnsverket har funnits väldigt länge och man kan ju tycka att det här är ju, varför skriker inte miljörörelsen mer? De skriker naturligtvis lite sådär, men ja, i takt med att underskott och elproduktion i södra Sverige blir allt större spelar Karlshamnsverket en allt viktigare roll för att trygga elproduktionen. Vi har i år ökat produktionen kraftigt. Vi planerar nu att stärka organisationen som idag är drygt 50 anställda. Målet är att nyanställa åtminstone 10-tal personer för att kunna växa då liksom i verksamhetens omfattning. Och ja, det här är, ja, det är uppmärksammat. Det producerade Karlshamnsverket förra året el under fler timmar än under de senaste 10 åren sammanlagt. Man tänker att det kommer nu alltså. Är det inte konstigt? De här strategerna, planeringsdetaljerna på olika departement och institutioner. Hur kommer det sig att de har missat det här så mycket? Är det så svårt att förstå? Ja, man kan säga att det är inte så svårt att förstå varför de har missat det här så mycket. Det kan man säga så. Det ligger i själva påsen som tidigare har varit i en säck som har knutits eller hållits över ryggen av någon som jobbar på Arsenalsgatan 8C. Så kan vi säga. Att det är mer än 50 år gamla oljeeldade kraftverket och som sedan i många år främst fungerat som ett reservkraftverk plötsligt hade varit igång så mycket väckte stor uppmärksamhet alltså. Det skapar också en politisk debatt, inte minst av klimatskäl då. I alla fall måste man ju göra en sån då. Eftersom förbränningen av fossil olja släpper ut stora mängder koldioxid alltså. Och Karlshamnsverket fortsätter alltså öka elproduktionen alltså. Vi har redan producerat mer än vi gjorde under hela förra året alltså. Ja. Produktionen är fortsatt blygsam i förhållande till vår totala kapacitet, säger den här göken då, som är vd. Och vi förbereder oss nu för att öka ytterligare om det skulle behövas för att säkra elförsörjningen och möta den växande risken för akut effektbrist som Svenska Kraftnät varnat för. Ja, vi har ju kört lite om det här med energi nu. Det här med prisbildningsmekanismer och sånt där. Priset på råolja och de här grejerna. Konstigt. Verkar inte hänga ihop riktigt i logiken. Alltså ni tycker inte heller det? Nej, det kan man säga. Det kan man säga. Jaha. Karlshamnsverket ägs alltså av det tyska kraftbolaget Uniper som i sin tur kontrolleras av finländska energijätten Fortum. Ja, och det går så där för Fortum. Och det här Karlshamnsverket har två aktiva block med maxkapacitet på 662 megawatt. Det är ungefär lika mycket som en av de nedlagda reaktorerna i Barsebäck, alltså en av dem. Alltså. Man kan säga att det luktar lite, ja, inte vitriol, men det luktar väl, ja,
strålning då eller? Ja, vi får se vad det blir, men det är ju så. Ja, enligt ett avtal med Svenska Kraftnät som löper till 2025 ingår Karlshamnsverket i den nationella effektreserven. Det innebär att det statliga affärsverket som under vinterhalvåret 16 november till 15 mars styr över huvuddelen av kapaciteten. Under resten av året ska kraftverket vara tillgänglig för elmarknaden. Det krävs dock mycket höga elpriser för att produktionen ska vara lönsam. Ja, man måste ju köpa in den här oljan och så. Det måste man ju göra. Och annars så går de med förlust. Eller? Då kör de fast det är olönsamt då. Man ganska fundera på det där. Vad vilken anledning produceras den här energin egentligen? Ja, hur fan skulle det se ut om den elen blev mycket billigare? Nej, men det är mycket speciellt alltså. De här prisbildningsmekanismerna, de kan man säga så här, de är lite självsväckande, så det skulle man kunna säga. Men den dramatiska utvecklingen med skenande elpriser har alltså gjort att Karlshamnsverket allt oftare ropas av på elbörsen, och nu är det dags igen. Alltså tidigare i veckan medan Uniper enligt Aftonbladet att oljekraftverket varit igång sedan en vecka tillbaka och kört ganska regelbundet med ett block. Det uppgavs av cirka 70 000 liter olja per timme i det här, fast det var väl inte riktigt så mycket, så vet jag förstod Martin då i den saken. Alltså, vad är det då som avgör hur mycket ni producerar? Ja, vi lämnar dagligen in bud för vår tillgängliga kapacitet i elbörsen Nordpol nästföljande dag, och om det accepteras så kör vi, säger Henrik Svensson. Alltså, så personalen, de går inte till jobb, de är där bara med en dag, på en dags varsel. Nu måste till och med en svensk höra hur det här låter. Alltså. Det är ju lite sådär. Alltså. Ja. Utifrån nuvarande läge för bränslekostnaderna behöver elpriserna vara runt 3 kronor per kilowattimme eller högre. Ja, och det där priset då, det sätts på grund av vad alltså? Vilken efterfråga? Är det vår inhemska efterfråga i landet, eller är det någon annan efterfråga som är inblandad i det här också? Ja. Det där med pris och utbud och efterfrågan, alltså det, precis ja. Det går ju att manipulera det här naturligtvis. Alltså, man kan minska utbudet och man kan så att säga höja efterfrågan för att försöka få samma effekt. Tänk vad svårt det ska vara att förstå det där. Det är ju konstigt alltså. Ja, utifrån nuvarande läge för bränslekostnaderna behöver elpriserna alltså vara 3 spänn. Alltså, ja. Det kan jämföras med att elspotpriserna för SE4, det sydligaste elprisområdet där Karlshamnsverket ligger, den här veckan slagit nya rekord med som högst som långt över 5 kronor per kilowattimme. Tidigare år varnade Henrik Svensson i en intervju för det allvarliga läget för elförsörjningen i södra Sverige och pekade på att det är bråttom med politiska beslut. Läget är minst lika allvarligt nu, men tyvärr lyser den politiska handlingskraften med sin frånvaro. Det är mycket oroväckande, inte minst med tanke på de stora negativa konsekvenserna de exceptionellt höga elpriserna har här i södra Sverige. Och med tanke på den ökade risken för akuta bristsituationer. Alltså, ja, det är fantastiskt. Man kan ju använda det här som en riktig, ja, nästan spelmotor, men med vart fall någonting som skapar politiskt momentum i önskad riktning. Ska det vara så egentligen? Som han, den här norrlänningen i den här soptunnan. Just det, han ja. Han kanske skulle tagit en titt på det där och slängt i soptunnan, jag vet inte. Jaha, SAS ställer in 1700 avgångar i höst alltså. Och ja, det vet man ju inte alltså. Det kan ju bli lite konstigt. Det verkar vara resebegränsningsinitierat det där va? Ja, kan det vara. Det är ju val här i Sverige. 9/11 liksom. Ja, 11/9. Lustigt. Ja, man vet ju inte. Som sagt.
Och vi har sagt då att det här ska komma in via USA. Alltså så här, men i alla fall momentumet skapas där. En av de mer tydliga upplösningspunkterna eller nåderna, vilket man vill se det som. Alltså det är alltså Ukraina då. Förutom då naturligtvis det gamla vanliga globalistgänget i samma familj- och intressesfär. Det kan man också komma ihåg. Jaha, och när Floridas guvernör Ron DeSantis då annonserar att han ska göra 20 frihetsberövanden för röstbedrägerier nu. Jag vet inte, fisken där ruttar den ifrån stjärtfenan. Jag tror inte det, va? Det är nog från huvudet. Kan han inte hålla sig simman, då vet han att den är död ändå. Så väljer ruttna därifrån tydligen. Ja, ja. Då är det så att säga igång nu. Så. Då har inte de ovanför särskilt mycket att berätta mer helt enkelt. När man gör så. Ja. Sjölagen från 94. Det är någonting speciellt alltså. Och det här med sjönöd är lite lustigt och... Varför pratar vi om det? Jo, därför att den här historien med Estonia och upp ur hålen på Estonia kommer ljuset från verkligheten att komma. Det är ingenting som vi har sagt lite sådär att bero på ingenting en passant. Alltså, det finns lite mer tankar bakom det än vad vi kanske har förmedlat. Så, det gör det ju. Och som sagt, det är en riktig soppa. Och sen har vi också den här Arctic Sea-historien. Vad var det av dem där egentligen? S-300-systemen med spetsar. Var tog de vägen? Det var väl 2010 det där, jag för mig. 12 år sedan. Och jag förde världens väsen kring det där. Och de stack ut med hela jävla Östersjöflottan alltså. Och drog rakt igenom Engelska kanalen med ubåtar och allting full fart och sådär. Så hittade de väl henne nere via Azorerna eller så. Vad var det där egentligen? De där spetsarna är ju inte bra för de är ju, har ju en sån signatur alltså. Det går ju att analysera om man skulle använda dem där. Ja, vi vet ju inte. Som sagt. Men det kanske inte fanns någon djupstat i Sovjetunionen eller Warszawapakten. Nej, den djupa staten fanns bara i väst. Så kan det ha varit. Eller så kan det inte ha varit så. Nej. Det kan det nog inte ha varit. Alltså. Jaha, och så hoppar vi hem igen då. Det tar det värsta av allting. Det är gamla Kallkutta då. Det förefaller liksom ligga i en annan värld nu. Sundsvallsregionen kämpar om att locka till sig en stor industri till Torsboda. Ett sånt här logistikcentrum. Alltså. Det handlar om känsliga förhandlingar som kan leda till tusentals nya jobb. Nu kommer kritiken om att viktig information läckt ut och att oppositionen hålls utanför när den kinesiska batterijätten besökte Sundsvall och Timrå. Landshövding Berit Högman och regionrådet Glenn Nordlund anlände gemensamt till lunchmötet. Det kinesiska besöket skulle ske under största sekretess, men under en lunch på Södra Berg i måndags möttes den kinesiska gruppen av en stor delegation. Regionrådet Glenn Nordlund, socialdemokrat, fanns där liksom landshövdingen Berit Högman. Mellan 20 och 30 personer var samlade på restaurangen på Södra Berget och så långt lyckades valet av plats göra så att de kinesiska gästerna tog kort och imponerades av utsikten. Se där ja. Nu ställs frågor om läckor om vilka som har fått förhandsinformation om det kinesiska företaget Shanghai Putele hemliga besök i Sundsvallsområdet i veckan. Det fanns personer på plats som rimligtvis inte borde ha vetat. Hur fick de informationen under oppositionsrådet i Timrå, Tony Andersson alltså? Ja, vad är det här för något konstigt egentligen? Men givet att det här då kanske
får bäring på verkligheten. Det skulle man faktiskt kunna tänka sig av något annan anledning än kanske många tänker sig än så länge. Mm. Det kanske blir en slags trevägskäl det här landet, alltså i allmänhet och ja, kanske till och med Sundsvall eller Kalkutta då i synnerhet. Mm. I Norrland har vi vid Indien. Mm. Men det var Axel som sa det. Men det var ju så länge sedan och så. Mm. När det gäller Investor och Alba, var inte han Knut Agaton? Var inte han längs Ljungarna? Mm. Jo, det var han ju. Ja. Och Ljungaverket har ju så ligger också där. Och Axel Nobel och hej och ho. Och så, ja, det var ju, man byggde liksom upp allting därifrån. Och, mm. Och sen startade han ju bank då naturligtvis. Mm. Ja. Det var ju lite speciellt, ja. Ja, det där är ju... Efter lunchen samlades den kinesiska gruppen alltså utanför Södra berget för en rökpaus inför avresan. Hemligare så blev det liksom aldrig det här. Och ja, efteråt har det ställts frågor om hur företags offensiva Europaplaner kunde avslöjas under Sundsvallsbesöket. Normalt brukar företagskunder av det här slaget... eller företagskontakter och det här slaget sker diskret under sekretess, men på Södra berget skedde affärsmötet öppet med dominans av tjänstemän och företrädare för Socialdemokraterna. Ja, men det är väl inte så att det här är stacklat ändå, alltså. Kan det vara så? Och en del får helt enkelt inte vara med. Nej. Ja, men snart är det fest och snart är det val. Vad blir det för typ av fest egentligen? Jaha. Hur så de har tänkt sig. Ja. Den skandinaviska teatern. Vad jag hör. Det är något som bullrar. De byter scendekor där. På storscenen. Ja. Jaha, är det skandinaviska scenen nu som kommer? Ja, varför inte? Ja. Finlands sak i vår. Ja, det verkar ju om inte annat vara så att Sanna Marins arsle är en del av den svenska välfärden. Mm. Jaha. Ja, man lär sig hur länge man lever alltså. Ja. Efter det här tillställningen i Sundsvall upp Södra berget så är den politiska oppositionen i såväl Timrå som Sundsvall kritisk. Mest för att de inte fått någon förhandsinformation. Oppositionsrådet Alicia Capiccia, moderat, undrar varför oppositionen inte var inbjuden. Och varför fick man inget veta när andra uppbollar informerade sig förra? Jag blev tagen på sängen när jag fick läsa om det där i tidningen, säger Capiccian. Ja... jag är besviken och irriterad. Självklart har jag respekt för att processen kräver diskretion, men när det kommer till en lunch med flera inbjudan borde också den politiska oppositionen ha varit representerad. Jaha. Men kanske inte kineserna är intresserade av att det här ska göras politik. Och kanske kineserna samarbetar med någon, något land eller sådär. Kanske Ryssland. Jag visste att de är strategiska partners. Ja, och där har vi den där... Sundsvalls oligarken där i Paska, han med pennan där som snodde Vladimir Putins penna. Ja, för att vara bästa kompis med honom då, Vladimir Putin alltså, så betedde sig där i Paska lite eljest alltså. Ja. Det där är ju lite speciellt får man nog säga. Mm. Ja, konstigt alltså. Ja, att företagsbesök läckte ut tycker hon inte är märkligt. Hon anser att en så stor delegation på offentlig plats i Sundsvall istället borde ha följts upp av en kommunikationsplan om hur man offentliggör det kinesiska företagsintresset under ordnade former. Och i och med att hon uttalar sig så kan man ju säga, det kanske hon tillsagde att göra då. Men ja, det säger väl ungefär vad det säger. Mm. I det här sammanhanget i alla fall. Och ja, kommunalrådet i Timrå, Stefan Dahlin, han är väl ungefär, ja,
Han är ordförande i de bolag på Torsboda, den här logistikcentrumen, alltså, som är spindeln i nätet i arbetet på locken storetablerat i regionen. Han vill varken kommentera Kina-besöket eller kritiken. Vi för samtal med flera intressen från Norden, Europa och Asien, men av hänsyn till våra kunder kommenterar jag inte pågående processer, säger han. Men hade det som medverkar vid lunchen i måndags fått information som egentligen omfattas av sekretess, som sagt, så kommenterar jag inte pågående processer i det här sammanhanget. Och ja, i vintras fick Sundsvall och Timrå kommuner kritik för att de under flera veckors tid hemlighöll beskedet från Northvolt om att de inte längre var intresserade av en etablering i Torsboda. Nej, just det. Mm. Den 14 december kom Northvolts besked, vilket hölls hemligt över årsskiftet till den 18 januari. Mm. Tänk så det kan bli. Tänk så det kan bli. Mycket speciellt i Kalkuttan. Jaha, och Sverige och Finland i toppmöte med Turkiet om NATO den 26 är det sagt då. Och man vill inte tala om platsen alltså. Tidigare under torsdagen kunde Aftonbladet berätta att regeringen i Tyskland bjudit in Turkiet och Finland till NATO-samtal. Nu bekräftar UD för SVT att ett möte kommer att ske i närtid, men uppger att det inte kommer att hållas i Sverige. Och vi ska komma tillbaka till aktiviteten runt Harpsund där. Mm. Det pågår ju aktiviteter på något vis. Ja, och det här mötet med Turkiet. Mm. Ska vi gissa blygt på att det här går enligt plan helt enkelt. Mm. Och de olika utspel vi ser är uttryck för den reflexiva kontroll som värdeladdningen i den information som förmedlas för med sig. Mm. Så kan vi kanske tänka oss. Det är nog inte förvågat. Ja, och det här uppges äga rum då den 26 augusti och ska ha initierat av regeringen efter att Magdalena Andersson, statssekreterare och NATO-förhandlare Oskar Stenström under sommaren ska ha skickat en inbjudan till både Turkiet och Finland. Det här är enligt uppgifter från det turkiska utrikesdepartementet som Aftonbladet tidigare tagit del av alltså. Mm. Ja, är det inte fantastiskt? Hur ska det gå för NATO? Hur ska det gå för EU? Det måste man komma ihåg i det här. Vilka som spelar vilken roll i det där, det är inte våldsamt otydligt heller. Tyskland är inte så oklart, Turkiet är inte så oklart. Utan Turkiet och Tyskland så vet jag inte vad NATO är för någonting. Så är det nog. Mm. Ja. Ja, ja. Mm. Som sagt, vad bygger NATO-doktrinen på egentligen? Vad är det den handlar om egentligen? Tyskland nere, Ryssland ute, NATO inne. Mm. Sådär. Ja, fantastiskt alltså. Och ja, det här svenska musikundret, vad är det egentligen? Det här med AI och såna här grejer. Hur länge har det funnits? Och man vet att människan, nu pratar vi lite frekvenser här, har en grundfrekvens här. Ja. När blir det resonans och när blir det dissonans? Skulle någon ha kunnat tänkt på det här kanske? Eller vi är inte alls lika, liksom, vi är likadana som vilken maskeros som helst. Jag är inte säker på det faktiskt, det är inte. Ja. Man får väl tänka sig att de här idolprylarna helt enkelt i den meningen att man faktiskt gör någonting som, ja, det spelar roll för många människor nu, men som kanske ur ett större perspektiv kanske inte är så där våldsamt viktiga som att spela idrott eller sådana där saker. Det har väl gått lite överstyr, har inte det? Dekadensen och
krypit in över samhällskroppen och frätt sönder all moralisk och själslig resning. Det kanske är dags för ett uppvaknande. Kanske är dags för ökad medvetenhet. Kanske är dags för självrannsakan. Särskåda, eller skärskåda till och med kanske, sin självbild. Och de känslor som väcks när man tittar på den. Det har en tendens att bli lite grann som den där Dorian Gray. När verkligheten kommer ikapp. Och ju längre man väntar, desto jävligare blir det. Det kan man tänka på. Det är en fin metafor faktiskt, det måste jag säga att jag tycker. Erdogan efter möte med Putin, Turkiet störtar Ukraina. Och det låter väl tjusigt tycker jag alltså. Den ukrainska befolkningens medvetenhet kan ju inte ha så överdrivet hög eftersom de hamnar i den situationen de har hamnat då. Och man får nästan anse att den har en viss svenskhet i sin prägel alltså. Och för kanske är det så att den djupa staten faktiskt finns i Ukraina. Det finns en hel del korruption där. För att inte säga att Ukraina är en failed state alltså. Och att i det läget då säga som Recep Tayyip Erdogan så här: medan vi fortsätter våra ansträngningar för att hitta en lösning förblir vi på våra ukrainska vänners sida, säger Erdogan enligt nyhetsbyrån AFP. Ja, om Ukraina är en failed state så då ska det väl upprättas ett Ukraina då, antar jag. Det är väl det han menar. Till exempel. Kan det vara så alltså? Ja, jag tror faktiskt det. Jaha, Turkiets president Recep Tayyip Erdogan säger att hans land står på Ukrainas sida i konflikten. Uttalandet kommer efter bara 2 veckor efter att presidenten lovade att stärka det politiska och ekonomiska samarbetet med Ryssland. På torsdagen mötte Ukrainas president Vladimir Zelensky både Turkiets president Recep Tayyip Erdogan och FNs generalsekreterare Antonio Guterres i Lviv i västra Ukraina. 2 veckor tidigare mötte Erdogan den ryske presidenten Vladimir Putin i Sochi. Då lovade de båda parterna att stärka det politiska och ekonomiska samarbetet. Ja, det där är ju liksom lite speciellt. Det beror ju som sagt på vilket utgångsläge man har för sin betraktelse. Vad är då Ukraina i det här läget? Ens. Kan det vara bra att komma ihåg det nu? Det är återkommande det här. Det går om och om igen nu. Och ja, vid pass när vi har kommit ner till de grejerna som hände igår eller i förrgår kväll, ja då har vi redan avhandlat dem egentligen. Så blir det liksom ett varv till, för så fort går det nu alltså. Så konvergent är utvecklingen. Ja, som sagt, det är mycket speciellt alltså. Zelensky uppmanar FN att säkerställa säkerheten vid kärnkraftverk. De menar att den ryska militära närvaron vid anläggningen är avsiktlig. Ja, det kan inte möjligtvis vara osant alltså. De har inte hamnat där liksom apropå ingenting. Ja, och Ryssland ockuperade Zaporizjzja i mars och sedan i slutet av juli har Kiev och Moskva anklagat varandra för att ligga bakom attacken mot kärnkraftverk. Efter mötet frågade Guterres en omedelbar överenskommelse för att säkerställa säkerheten i området. Men är alla intresserade av det här då? Måste inte folk upp på tå? Hur var det med det? Vi måste rysta upp vår kärnvapennational för att människor ska förstå den verkliga innebörden. Så är det också. Så är det ju också. Alltså. Men utöver kärnkraftssäkerhet diskuterade även spannmålsexport. I början av augusti återupptog Ukraina sin spannmålsexport från sina hamnar i Svarta havet sedan man slutit avtal med Ryssland. Och som man förhandlat fram då med hjälp av Turkiet och FN.
Och ja, det är någonting som är väldigt konstigt. Eller inte alls. Hur många, vad kan det vara för någonting? När Zelensky säger som man gör. Frågan är alltså. Finns det ens några verkliga djupa staten koryféer kvar? Och, eller kanske har det varit så länge att det inte finns någon kvar? Ja, Biden han växlar ju, får man ju säga. Alltså. Från gravt senildement till rätt så rapp och slagfärdig faktiskt. Fast emellanåt så chanserar han totalt. Ja, ja. Så kan man ju tycka är helt normalt. Och den här setupen då med tillslaget mot Mar-a-Lago där. Och Mar-a-Lago. Det är ju som det är alltså. Jävlar vad surt det kommer efter. Och det verkar ju till och med så illa som att ja, Peter Schrock han har ju inte utbildats hos FBI. Han har inte gått en enda skola där. Och han var ju ändå biträdande chef för kontraspionaget. Lustigt. Ja, kontraspionaget på inrikes säkerhetstjänsten. Måste inte de ha lite kontakt med den utrikes säkerhetstjänsten kanske. Alltså det är ju CIA alltså. Ja, ja. CIA det är ett fint gäng. Ja. Dall kanske. Nej. Jo, det kommer jag ihåg. Sullivan Cromwell kanske det kommer ihåg också. Ja, jag vet inte. Och ja. Så ska norska gasen säkra värmen i vinter då. Och ja. Nu har de tagit bort rysk gas. Men varför har de föredragit den ryska gasen då? Överhuvudtaget. Ja, det är märkligt alltså. Det är märkligt alltså. Eller inte ett dugg märkligt. Nej. Ja, ja. Ja, SMHI varnar för skyfall i stora delar av landet. Jag vet inte vad jag ska säga om det. Men snudd på politiskt centraliserat och koordinerat skulle nog gamla farmor har sagt med ett elakt flin i mungipan till sina blåtonade väninner som också pratar latin då. Ja, skyfallsliknande regn väntas i stora delar av södra Sverige under eftermiddagen och kvällen. Nu utförar SMHI en gul varning alltså. Fantastiskt alltså. Enligt SMHI väntas skyfallen starta vid 15-tiden på fredag eftermiddagen och pågå till tidigt lördag morgonen. Även kraftig åska kan förekomma. Trafiken kan bli långsammare på grund av översvämmade vägar, skriver SMHI, som också varnar för risk för översvämningar i källare, dagvattensystem och viadukter. Skyfallen kan återvända under lördagen och varningen kan utökas, skriver SMHI på fredag morgonen. Är det någon slags jävla förväntnings skapar institutioner här? Nej. Men de skulle ju aldrig kunna använda som ett politiskt verktyg i opinionsbildningen. Nej. Första rubriken som skriver, vädret har blivit bättre sen. Ja. Eller som farmor sa, vädret har blivit så mycket sämre sen det centraliserades i Norrköping. Ja. Men typ alltså. Så kan man ju säga. Ja, ja, men nu vill man visa det också tydligen då. Och ja, det var väl trevligt i alla fall. Ja, ja, det här är ju någonting som är oerhört svårt alltså. Dieselpriset stiger kraftigt då alltså. Och det här med prisbildningsmekanismer, vad är det för någonting egentligen? Hur skapas det här priset? Om priset på dollar alltså stiger, då vi säger så här att 10 dollar beskriver värdet då på en volymenhet olja. Och sen stiger priset på
dollar. Det vill säga, det blir ett efterfrågeöverskott på valutamarknaden. Alltså. Det blir mer efterfråga än utbud. Alltså. Och med det sagt, som jag sa tidigare, alltså, de parametrarna med utbud och efterfrågan går ju att påverka. Alltså. Mm. Och i det här fallet, så att säga, då kan man ju då i Federal Reserve-sammanhang, eller man säger så här, man kan ju köpa upp dollarvaluta alltså. Mm. Och driva upp priser där. Frågan är ju ändå någonstans det här, men hur påverkar det liksom beskrivningen av oljan? Då borde ju, om det är, vad heter det, inflation? Är inte det liksom per funktionsmässig definition, är inte det fler enheter valuta för att beskriva en given mängd av en vara? Har jag helt missförstått det här kanske? Eller har ni också förstått det på samma sätt? Samma missförstådda sätt helt enkelt. Ja. La Traviata liksom. Som sagt. Under samma tid har, man kan googla oil price, kan man se att oljepriset går ner då. Men de höjer alltså priset vid pump. Alltså det är väl ingen, det finns ingen möjlighet att det här är ett folkbildningsprojekt alltså. Och då kan man ju dra till så här, att om det här är en krasch, ett haveri för det valutafinansiella systemet på grund av skuldmättnad, då håller det inte sådana här triviala saker på, som att enskilda parter ska tjäna pengar. Det är liksom ingen fråga längre då. Det är överspelat sedan evigheter tillbaka. Här ska det inte krånglas, här ska det exponeras. Det är vad hela sagan handlar om. Hela storyn, alltså, hela narrativet. Men det här måste ske genom reflexiv kontroll, annars skapas det för stor kognitiv dissonans i målgruppen. Det måste gå så här. Och det är sanna mina ord, inga andra i Sverige, eller fast jag kan väl säga så här, det är ingen annan i Sverige som har förmånen att kunna tala till så många människor som ändå förstår det här. Och det här är ju den här jävla språkvården alltså. Där man har stökat till det alltså. Och sen den förnämliga bankprosan. Mm. Det är liksom bara, men nu hör jag något. Det är vinden. Det är bara, det är förändringens vindar som kommer. Oj, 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 oj. Vad hemskt. Det blir bra, tycker jag. Det blir bra. Ja, under samma tid har bensinpriset bara höjts 15 öre alltså. Ja, till 19,88 liter enligt de rekommenderade priserna på bemannade stationer. Oljepriset på världsmarknaden har under perioden legat ganska stilla, medan dollarn, valutan som oljeprodukterna handlas i, har blivit dyrare. Ja, hur gick det egentligen till då när det blir fler enheter valuta som skulle beskriva samma mängd var alltså? Hur gick det där till? Hur blev det så alltså? Priset på den här valutan, per enhet valuta alltså, stiger. Då helt plötsligt så hoppar alla de här pengarna, de här, sådär, hoppar strömhopp in i det här. De är liksom helt förvirrade, de stackars pengarna. Eller hur gick det här till egentligen rent funktionellt med saker? Hur förklarar man det där? Alltså gör man inte det. Utan det är ju den tunna marginalen man befinner sig i de här sammanhangen. Bättre är det inte. Det är ju ett gäng jävla luffare på det viset. Intellektuella luffare och ingenting annat. Faktiskt. Och då kan man säga så här också. Det är inte ens möjligt utan att vara, eller ha en viss moralisk deviation på kompassen alltså. Det är inte, de är bäst skickade helt enkelt för att det här systemet ska bevaras. Det ligger liksom i sakens egen natur också. Och så kan vi inte ha det. Vi kan inte ha det så. Det här går inte att fortsätta på, bygga vidare på, starta om eller sådär. Det finns ju inte en möjlighet alltså. Informationssamhället ser helt annorlunda ut.
Det går inte att göra något jubelår till exempel. Alla skulle ju ta höjd för nästa stora kreditbegivenhet i det. Såklart. Vi skulle ju ta 1000-årslån eller sådär. Det är ju inte värre. Faktiskt. Jaha, minikärnkraftverk i framtiden alltså. Och det här är ju gammalt sen man hade den här Savanna då. Det första civila där. Men då visade det sig då att man har haft en ubåt hur länge som helst och så. Så det var ju liksom inte så jävla nyvunnet då när man sa det. Landet under ockupation medan flygvapnet flyger eskortuppdrag för bombning inom landet. Hur är det ens möjligt? Det finns väl för fan inget ockuperat land som har sitt flygvapen intakt. Ockupanten måste ju vara den sinnesslöaste entitet som någonsin har... Varför övar man för något sånt konstigt? Man släpar in alltså. Flyger eskort för bombplan. Hur kan det här gå till? Vänta. Vad kan det vara egentligen? Den här ockupanten, vem är det? Vem är det alltså? Ockuperade från insidan. Den djupa staten alltså. Är det så man kanske tänker sig? Man vet ju inte. Komiskt kan man tycka. Något annat som är komiskt och jag kommenterar med hihihi. Och det är ju inte särskilt komiskt alltså, för det är nog mer tragiskt när någon som heter Åsa Ingrosso rop på hjälp från semesterparadiset. Det här är svensk damtidning, jag tyckte det var lite gulligt. Ja, jag står inte ut, alltså det är så varmt där nere så hon får springa mellan stranden och restaurangen. Ja, och läser man kommentatorsfältet då på svensk damtidnings sida så vet man ju inte riktigt om det här. Syftet bakom det här, det var i alla fall illa dolt alltså. Den som inte fattar vad som var syftet med den här det nådde effekt alltså. Så det var rätt många som tyckte det var väl så där kanske va. Ja, så där alltså. Ja, många har mycket att säga om olika saker och en sak som man kan säga är att Nya Sagan om ringen-filmen kan bli verklighet, och det beror på att det har förvärvats av ett svenskt företag alltså. Jaha, vad lustigt. Ja, klart att Tolkien, han var ju faktiskt professor i fornordiska språk. Alltså var det ju. Ja, det kan man ju tycka är märkligt. Och ja, det här i 3 miljarder svensk stöd till turkiskt järnvägsprojekt alltså. Och svenskarna är som vanligt i de här sammanhangen, men medan heter det då, alltså, medan svensken som nu är kindrådnande arga på uppenbara mutor inom partipolitiken, så sker saker som vanligt utanför toalettdörren alltså. Ja, bolagen som Sverige avser stödja kända för korruption och skatteflykt i miljardklassen, säger Louis Brown, antikorruptionsexpert med bakgrund på Transparency International och Världsbanken. Världsbanken är en seriös institution, alltså Transparency International är också väldigt seriös. Så en antikorruptionsexpert på dem, ja det kan man säga är en dubbelspelare av rang det. Det kan man ju säga alltså. Och vad konstigt. Varför gör Sverige det? Är det för att den djupa staten har funnits så länge som helst i Turkiet? Sen Gustav Oscars dagar där nere. För svensk vidkommande i alla fall, helt säkert. Och förmodligen långt, långt, långt tidigare ner. Där kan vi med lätthet dra tillbaka det till vikingatiden. Det här med till och med sultanen och grammarna hade ju
Ja. De enda som hade vapen i sammanhanget där. Han var bussigt nog. Alltså fick de ha vapen. Schysst. Sådär. Mm. Och han blev alltid övervakad skulle man kunna säga. Ja, sådär. Det är ju som det är med den saken. Och det här med häxmästaren från Angmar. När man utsåg Anders Borg till årets häxmästare. När BIS gjorde det. Mm. Fan, kom jag på något sånt. Men det gick ju hur som helst inte så där jättebra. Det gjorde inte det. För häxmästaren är i filmen Sagan om ringen. Häxmästaren från Angmar. Ja. Det var ju lite speciellt. En annan förhäxad typ, där snackar vi seriös optik. Och Göran Perssons okända skogsklipp för 100 miljoner spänn han fått ihop Göran där. Och så har man den här fina bilden på honom på fyrhjuling där med släpkärran efter med veden i då. Ja. Man kan nästan se på modellen på handskar och sådär, de sitter på att ja, vi kan väl säga så här, det ser inte ut som att Göran tog det här jobbet, den här grejen på, som ordförande för Swedbank med någon sån här stor entusiasm, lika lite som han faktiskt tyckte att han skulle vara något särskilt sändebud för ekonomi och demokratiutveckling i Ukraina. Det måste kommit, ja, och nu kommer det här, men det hade inte gått att göra tvärtom. Visserligen så hade jag inte tjänat de här pengarna än riktigt då, men ändå alltså. Tågordningen är ju rätt så. Det är bra flow alltså. Då sekvenserna ligger sådär, det lirar. Det är lite speciellt får jag nog säga ändå. Och ja, som sagt, 100 miljoner, en grabb från Vingåker, eller vad fan han säger. Vingåker som Machiavelli kallade han för då. Eller, ja. Ja, det var några olika sådana där på den tiden. Alltså, han var inte så förtjust i mig då. Det är han nog fortfarande inte. Sådär. Jaha, och vad ska vi säga? Det här med Green Gold och det där, det, ja, som sagt. Göran Persson, han är en värdig kämpe för arbetarrörelsen, det måste man ju säga. Alltså. Mm. Han är i alla fall storskalig i sin girighet, det måste man säga. Det är han faktiskt. Ja. Och ja, som sagt, det här med svenska rättssystemet återkommer ju hela tiden. Och hela rättssystemet behöver ju revideras. Så, som det är nu och var från början är det designat för att skydda enskild nytta. För de här enskilda intressena. Och rättssystemet är därför korrupt alltså. Och brottsbekämpning i all ära, men utan en demokratisk välfungerande rättsstat som också tar hänsyn till mänskliga rättigheter är det plötsligt staten som blir brottslingen, skriver Julie Nyberg, juridikstudent termin 7. Ja, vad ska vi säga, det här är ju vad det är nu helt enkelt, och många vill ju inte se skogen för bara träd, det är ju helt enkelt så. Och sen kommer naturligtvis en sån här fråga. Skulle inte en bättre gränsbevakning behövas? Nej, men om ingen såg till att de där åkte hit, så skulle de inte åka hit. Det finns ingen möjlighet liksom. De ljugs ju fulla med skit där nere, och sen kommer de hit och blir förbannade. För att det var inte alls som de blev utlovade. Aha. Det var ju konstigt. Hur kunde det bli så? Omöjligt att begripa. Jättekonstigt faktiskt. Ja. Som sagt, there can be only one alltså. Ja, och det kommer en artikel om den här eskorten alltså då. Inte kvinnor som eskorterar då, utan det var flygplan som eskorterar. Och man får nog läsa en artikel noga, så måste man tänka efter ännu mer noga gällande alternativa betydelser då. Bortom det här som först framstår som det nominella värdeladdningsinnehållet alltså.
och det här är bra tryckt eller vad fan nu vill ha fram med det där. Men det är ju inget deras som ens det kan liksom inte, det har ingenting med verklighet att göra, det fattar vem som helst alltså. För vi är av Försvarsmaktens övningar i Vidsel, alltså det är den här rakettestnings- eller robottestningsanläggningen uppe i Norrland. Indien. Ja, under torsdagen sköt amerikanska bombplan med skarp ammunition mot mål på skjutfältet. Alltså. Det är första gången som en övning av det slaget genomförs på svensk mark. De amerikanska flygplanen var av modellen B-52 Stratofortress, det är de stora alltså där. De eskorterades av svenska JAS 39 Gripen. Övningar som den här innehåller flera moment från samordning, samband, eskort i svensk luftrum fram tills dess att verkanseld kan anges mot fientliga mål i Sverige. God natt alltså. Ja, ta med fan alltså. Fientliga mål. Vem är det som har kontrollen på de här fientliga målen? Vem är det som ska bekämpas med målsökande bomber? Alltså man får nästan intrycket av att det är någon form av demoraliseringsinsats. Alltså för, om vi säger som så, inte allt för begåvade människor verksamma inom den djupa staten. Packa er ihop nu. Ta ner flaggan. Det måste gå fort. Vi tänker inte hålla på att öda en massa tid på att trassla med er förståelse. Nu får ni skynda på här. Sjås. Sapp, sapp. Ja. Ja, det är ju liksom sådär speciellt. Övningen blir ett kvitto på att hela kedjan fungerar, säger flygvapenchefen Carl-Johan Edström i ett pressmeddelande. Totalt fälldes 3 bomber som träffade mål som identifierades av det svenska förbandet på marken alltså. Så delar av de svenska militärerna är trots allt då på något vis militära. Och sen tänker de säga upp sig inom en inte allt för avlägsen framtid, verkar det som också då. Åtminstone när det gäller de här flygchaufförerna alltså. Mm. Kriget i Ukraina tydligt visat hur viktigt det är att ha förmåga till långräckviddig bekämpning. Den förmågan vi nu övat höjer vår försvarsförmåga avsevärt. Och det är viktigt inte minst i ljuset av den svenska ansökan om medlemskap i NATO, säger Carl-Johan Edström förnumstigt. Försvarsministern säger, en viktig signal. Försvarsminister Peter Hultqvist, socialdemokrat, säger till P4 Norrbotten att 2 B-52-plan deltog i torsdagens övning. Det är en viktig övning. En viktig signal, säger han. Ja, det får man väl säga ändå att det är. Att svenska försvaret flyger eskort inom landet för att bekämpa fientliga mål inom landet. Ja, nu måste man faktiskt snäppa upp sig lite. Nu får det inte bli så... Ja, nu måste du lira mellan synapserna helt enkelt. Det måste bli så. Och man sköt med skarp ammunition alltså. Ja. Ja, men det är inte så jävla konstigt sådär. Alltså, där ute. Det är väl en och annan räv och sådär som tycker det är obehagligt. Men ändå. Ja. Och vad ska vi säga? Den här förlusten som Liz Cheney gjorde. Det var väl ändå en vattendelare det också i den meningen. Sen att hon gör sig själv, gör liknelsen med Abraham Lincoln då, ja, kopplat till sig själv, det är väl kanske inte så där jätteseriöst det heller, va? Det är ju ingen som på allvar tycker att de har samma politiska signifikans eller briljans kanske rent utav. Man skulle nästan kunna säga att hon har ju blivit jätterik på sin roll som politiker. Från att ha varit betydligt mindre rik. Mm. Men kanske i optik. Kan det vara så att pappa Dick lever fortfarande? Ja. Han har nog en del att stå för, va? Vem vet, kanske dammas av. Mm. 9-11 kanske.
Ja, ja, det sitter ju ihop i tiden i alla fall. Så det saknas ju inte möjliga kopplingar. Sådär alltså. Jaha, och energiministern slår ifrån sig all kritik alltså. Och det här med elstödsförslag alltså och så vidare. Människor måste tänka efter, vad är det här nu för någonting egentligen? Vad är det här? Varför dyker de här problemen upp nu? Vad har jag aldrig haft dem förut? Nej, för att då har det liksom... Ja, man har inte tagit ut mer. Helt enkelt. För det skulle ju avslöja hela skiten. Vad det här är för någonting. Då skulle ju folk engagera sig. Börja tänka kring det här. Börja förstå. Börja ifrågasätta. Så det här måste till nu. Och det är högst ofrivilligt. Man spelar det här spelet. Man vet vad som finns som opinionsbildningsmässig effekt vid vägs ände på den här resan. Dummare är man inte. Inte ens de här medieexperterna som på rångormar kan missta sig på det. Eller jo, kanske. Nej. Ja. Det får vara som det med den saken. Ja. Och som sagt, hellre en festminister än fem hyckelpartier i Svenska Dagbladet då sådär. Och ja, jag vet inte. Som sagt, det blir bara löjligt helt enkelt och det blir inte så mycket annat. Och Damberg, han säger att konjunkturnedgång väntar svensk ekonomi och krigsekonomi drar han till med också. Det är till och med lite så här, i Sverige under belägringen är det han menar. Det har någonting att göra med den här Kearsarge, har att göra med att man ska bomba fientliga mål inom och öva eskort genom landet. Jag menar, menar de då att den om de där skulle komma flygande då, låt säga, mot Ryssland, då kan man säga så här att den elektromagnetiska uppvaktningen, den låter nog inte vänta på sig alltså. Det är nog helt säkert. Och en sån här B-52 Stratofortress mot sådana här hypersoniska, det där blir svårt. Men det är klart att har man två JAS-plan som sköter skyddet då, så då går det till sig helt enkelt. Menar man då kanske nej? Nej, det kanske man inte menar nej. Så det där verkar väldigt konstigt alltså. Ja. Och han presenterar alltså den prognosen då för den ekonomiska utvecklingen för landet. Och han varnar även företag som ser ut att ha höjt priserna mer än vad kostnadsökningarna motiverar. Det är ju konstigt alltså. Det där gör mig lite irriterad och upprörd, därför vi måste hantera de där krigsekonomin tillsammans. Och det är inte läge att passa på att smyghöja priserna, säger han enligt Expressen. Men se där, ja, priserna går alltså upp ändå. Alltså, det är prishöjningar vi pratar om, inte inflation. Som inte är prishöjningar då alltså. Det är väl det Damberg klarar ut här ordentligt nu. Eller klarar jag inte av att läsa innantill? Han säger väl så här då, vi tar det igen. Alltså, så här. Och ja, det gör mig lite irriterad och upprörd. Därför måste vi hantera den här krigsekonomin tillsammans. Det är inte läge att passa på och smyghöja priserna. Ja, men hur vet man i så fall då? Om det är inflation eller om det är prishöjningar? Nej. Är det bara jag som tycker det är härligt med den här fredagen? Jag tycker det här är fan skönt alltså. Det flyter helt enkelt alltså. Det måste man ju säga alltså. Och ja, för att bevaka hur företagen hanterar inflationen och prissättningen under året kommer regeringen nu att ge ett särskilt uppdrag till Konjunkturinstitutet, KI, uppger finansministern. Gedenk! Där kom den liksom. Ja. Mickes missilskydd kanske, jag vet inte. Kan man ju dra det till om man vill alltså. Det är ju fantastisk optik helt enkelt. Det är helt rätt, Hermansson alltså. Det är helt rätt. Jaha,
Såväl Kinas president Xi Jinping som Rysslands president Vladimir Putin väntas delta i G20-toppmöte i Indonesien i november. Det uppger Indonesiens president Joko Widodo enligt Bloomberg. Och om de båda ledarna dyker upp, öppnar upp för en konflikt med USAs president herr Underlivsporslin som vill utesluta Ryssland ur G20 och efter den ryska invasionen av Ukraina alltså. Och G20-toppmöte väntas hålla den 15-16 november. Och det är väl möjligt att Joe Biden hankar sig fram så länge, men jag vet inte om jag tror på det faktiskt. Det gör jag känner mig lite kluven i det här alltså. Det har spelats upp, men visst, han kan ju få vara president och så blir det en annan talman då till exempel. Det skulle ju vara en lite komisk ordning, får man väl ändå säga. Ja. Och speciellt om det är de egna som plockar bort Underlivsporslin, då kommer aldrig någon i hela helvetet och kunna skylla på Donald Trump. Så är det ju också naturligtvis, så den optiken går inte att ta miste på. Finns det inte en inbiten demokrat som inte håller med om att det var nog faktiskt det bästa i alla fall alltså. Man får ju välja alltså. Det är bättre att ta det mindre onda alltså. Så det vet jag inte liksom riktigt, men det beror ju på hur långt man behöver dra det, och det i sin tur alltså säger ju hänförligt till vilket opinionsbildningsmässigt klimat som råder i övrigt i stort alltså i USA internt då, inhemskt. Det är ju liksom också man tänka på då. Så det går ju att säga vad vi ska någonstans, det är ganska med för decennier sedan. Så, men sen vilka vägar tar det här nu då? Hur ser opinionsbildningsklimatet ut i USA nu till exempel? Det går inte att säga att det ska se ut så här om 10 år, det går inte att göra. Då måste man ha en kvantdator. Faktiskt, det går inte, man kan inte överblicka det, så det är för stort. Jorden är för stor och rund helt enkelt, nej förlåt, det vet vi ju inte så. Även om ingenting förändras i förhållande till vilket alltså. Ja, det är tjusigt där alltså. Och man elchock i södra Sverige, lika dyrt att ladda elbil som att tanka alltså. Och så jaha, ja. Och så lägger vi till då de här miljöaspekterna på tillverkning och den el som ska ladda fordonet, som till exempel Karlshamnsverket ska köra olja för att så. Men verkar det inte liksom rätt uppenbart vad det här är för någonting? Det är ett folkbildningsprojekt alltså. Och det är klart att det, ur några perspektiv så kan man ju säga så här, det går ju jävligt trögt inrikespolitiskt i USA som det här nu vi pratar om, till exempel Biden och de här grejerna. Det är inte moget kanske, det var inbjudna demokraterna och de som är, även om han ställt det, varför han fick dojan från CNN då. Ja, men en inbiten miljörörelse, eller miljö, vad heter de, miljötaliban där, i Sverige, det går inte av för hacker. Nej, jag gör inte det faktiskt. Och ja, vad ska vi säga, det här med Ericsson Report i USA, ja, i den mån man inte har lyckats klura ut det än, så kan man säga att Ericsson Report har då gjort vissa framstötar till undertecknad om intervjuer och såna här grejer, och vi kommer att göra det när det blir så att säga moget för det, va? Så kommer det bli. Och för övrigt har ju vi då en väldigt god så att säga repertoar på enkla små poddar på en 10-20 minuter så där. En 12 stycken ungefär. Och de känner till dem, så mycket kan vi säga så här. Det är helt jävla säkert. Så kan vi säga. Ja, men det är fantastiskt trevligt. Och nu har man tagit upp då det här med finansieringen av terrorism och att man styr då och kontrollerar då nödnumren 911 och de här grejerna. Och då har svenska befolkningen val också. Ja, men det är tur det här med i alla fall att de här rösterna då, utlandssvenskar, det är klart hur många i röstlängderna, vilka det är och sådär. Så är det inte en massa människor som inte finns eller en människa med flera identiteter eller sådär. Det fattades ju visserligen av de 1,2 miljonerna som har
kommit hit då, det fattades med 890 000 då i verkligheten. Ja, jag vet inte. Dagligen kommer då varningar för en allvarlig olycka i det ockuperade ukrainska kärnkraftverket Zaporizjzja, och där Ryssland har stationerat tunga vapen. Nu kommer en annan typ av larm. Ryssarnas mål är att skära av ledningarna från verket i Ukraina. Helt enkelt stjäla elektriciteten. Om det sker tvingas EU-länderna med sina skenande energipriser gå in och förse Ukraina med stora mängder el. Ja, det måste ju vara högt elpriser för att det ska lönas för Karlshamnsverket att producera el. Det måste vara över 3 kronor där alltså. Och då ökar ju efterfrågan helt klart. Alltså, då kommer ju priset gå upp ännu mer. Då tjänar Karlshamnsverket ännu mer pengar. Alltså. Okej, alltså. Och då kommer ju Uniper bli jätteglada. Och så, men det har ju gått så dåligt för Uniper så, så Fortum kommer ju tappa sin andel där, fan också. Ja. Situationen i och kring Europas största kärnkraftverk, det här Zaporizjzja, är desperat. 2 veckor, två av verkets 6 reaktorer fortfarande i drift sedan det intogs av ryska styrkor i början av mars. Alltså, då opereras av tusentals ukrainska tekniker under pistolhot från cirka 500 ryska soldater. Alltså, otaliga rapporter berättar om att personal som misstänks för ukrainska sympatier grips förhörs i timmar och ibland torteras också. Samtidigt har ryssarna fört in haubitsar och raketartilleri bokstavligen i skuggan av reaktorerna. Därifrån attackerar de intilliggande städer och byar som kontrolleras av Ukraina. Okej, det var ju förnämligt alltså. Och från platser inne på kärnkraftverkets område beskjuter ryska styrkor omkringliggande ukrainska städer med raketartilleri alltså. Det är väl med avseende på räckvidden där som man tycker så. Ja. Men det där med runt omkring, det blir ju inte så där jättemycket runt omkring om man ska stå där inne, tror jag. Det är ju inte övergradsbana på varken raketartilleri eller på haubitsar. Det är ju själva prylen. Sådär. Även om en viss uppsättning på raketartilleri kan man tänka sig. Sådär. Men de är ju inte... De kommer ju inte seglande på samma sätt. Som en... Ja, kulprojektil då. Det är ju liksom inte samma grej riktigt. Nej. Ja. Som sagt, de ukrainska styrkorna vågar inte attackera på grund av risken för en allvarlig olycka. En direkt träff på någon av reaktorerna skulle kunna orsaka enorm förödelse, även bortom Ukrainas gränser. Ja. Det är en duell där ena parten har händerna bakbundna. President Zelensky anklagar Moskva för nukleär utpressning. Det internationella atomenergiorganet IAEA har förgäves krävt att få besöka kärnkraftverket. För att kunna bedöma riskerna i helgen krävde 42 länder, inklusive EU-länder, att de ryska trupperna ska dra sig tillbaka därifrån. Men trots pressen utifrån och trots de enorma riskerna har raketer och bomber slagit ner i området kring kärnkraftverket sedan i början av augusti. Ja, där de står, det är alltså ryssarna som skjuter på sig själva alltså, enligt Ukraina. Ja. Men det är ryssarna som står där inne och skjuter ju. Eller hur fan menar de i det här? Eller vad? Ja. Jaha. Den 4 mars intog ryska trupper kärnkraftverket i fråga då. Europas största i södra Ukraina. Och det har ju blivit lustigt med allt det här. Mer trovärdiga uppgifter från ukrainska källor som bekräftas av internationella experter, han som Pissikoj eller Passekivin där alltså. Ja, det tyder på att det är Ryssland som angriper området med ett bestämt syfte att stjäla elkraften från Zaporizjzja. Okej. Tidningen Wall Street Journal med stöd av personal på verket, ukrainska ledare och internationella experter har utrett i den första i serien av attacker som skedde natten till den 5 augusti. Enligt tidningen anade personalen oråd när ingenjörer från ryska energibolaget Rosatom plötsligt försvann från området utan förklaring.
övervakningskameror fångade då den ryska attacken mot kärnkraftverket natten den 4 mars. Alltså. Ja, det där var ju konstigt alltså. En av dem drabbade en elcentral och medförde att en av endast två kvarvarande högspänningsledningar till icke-ockuperade delar av Ukraina försattes ur funktion. Sedan dess har attackerna fortsatt dagligen. Ingen reaktor har skadats. Men tre mätstationer för radioaktivitet har slagits ut. Ja, vad fan ska man säga alltså. Ja. Ja, och en raket har landat farligt nära ett förvar med små blinda hundar, valpar och barn och något sånt där. Nej, men farligt nära ett förvar för utbränt kärnbränsle alltså. Jaha, Men det, ja, vad konstigt det är. För omvärlden är det uppenbart att Ryssland är ute efter att inte bara kontrollera själva kärnkraftverket utan även den elektricitet det producerar. Som före kriget stod för upp till 20% av Ukrainas totala elproduktion. Och man skulle kunna säga så här att lägger man vantarna på det där så minskar man förmodligen det mänskliga lidande som det här ja, teaterspelet faktiskt skapar i verkligheten. Moskva gör egentligen ingen hemlighet av det här. Redan i maj slog vicepremiärminister Marat Tjusnilin fast att han ansåg att energin som produceras i kärnkraftverket tillhör Ryssland. Om Ukraina vill ta del av den blir det inte gratis. Och om Ukraina är redo att acceptera det här och betala, då kan verket arbeta för dem. Men om inte så kommer det arbeta för Ryssland, sa han till ryska medier. I fredags trummade samma budskap in av Konstantin Kosachov, vice talman i federationsrådet i ryska parlamentets överhus. Han menar att Zaporizjzja måste vara under 100% rysk kontroll för att säkerheten ska kunna garanteras. Och svarade på frågan om det någonsin skulle lämnas tillbaka till Ukraina. Nej, och åter nej. Och risken är väl ganska given i det här sammanhanget. Det största kärnkraftverket där producerar mest restavfall. Det här restavfallet går att använda i de här nya reaktorerna. Men det går att använda till annat också. Och så roligt ska vi inte ha det mer. Helt enkelt. För även om inte radioaktiv strålning är så farligt som det har utgivits för att vara, så blir det ju en jävla smäll alltså. Så. Om någon får felaktigt fingrarna på det här. Och kan hantera det. Ja. Vi får väl som sagt hoppas att det här går ordnat till alltså. Och ja. Den 4 mars, drygt en vecka efter den ryska invasionen av Ukraina, erövrade kärnkraftverket av ryska styrkor. Detta var den första gången i historien som ett aktivt kärnkraftverk har erövrats militärt. Två av reaktorerna producerar fortfarande elektricitet. Det opereras av ukrainska anställda som vaktas av cirka 500 ryska soldater. Ja, vad ska man säga om allt det här? Det är ju inte så händelserikt alls den här veckan. Det är ju bara små saker. Ja. Jaha, och bilder cirkulerar från Norge från en Marius Reikerås om hon tant Clinton där och en norsk politiker. Vad ska vi säga? Vem skötte eldledningen i Libyen? Vad bråttom på åt där? Var tydligen kort med manöverutrymme. För handlingsfriheten var beskuren. What difference does it make? I de här tiderna med Durham. I de här tiderna med tillslaget mot Mar-a-Lago. De grejer som kommer upp nu. Ja. Hur lång tid det har varit förberett. Olika prejudikat som åstadkoms av demokraterna själva angående hemligstämplar, Bill Clinton till exempel och så vidare, icke överprövade rättsliga beslut som gäller fortfarande, och nu tvingar demokraterna att göra precis tvärt emot vad de gjorde då med Clinton. Oj, vad synd. Det verkar någon som
Och tagit tabbe på dem big time när det kommer till den strategiska planeringen. Ja, ni märker ju själva. Det är ju fantastiskt. Men är det måhända skyndsamt påkallad fint besök alltså. Ett inlägg på Facebook. När polisen kommer i typ 170 blås i Godhagen, då blir man fundersam. Måste vara dags för ett besök på Harpsund igen. Man öppnar två traggtrådsöppningar för att komma in till oss. När jag skulle stänga den sista gången och skulle kolla om jag bodde där. Ja, vad ska man säga? Alltså som bild på polisbilen. Det är som det är här omkring nu alltså. Och som sagt, Mickes missilskydd då. När han säger att vi befinner oss i en avgörande tid. Ja, det kan man ju säga faktiskt. Han konstaterar att vi befinner oss i en krigsekonomi med minskad tillväxt, ökad arbetslöshet och energipriser på nivåer vi inte har sett tidigare. Och det är sant. Vi är i krig. Det är vi. Absolut. Det moderna kriget är vi. Det är inte som på Sven Dufas tid alltså. Även om svensken är ståndaktig i sina vanföreställningar och villfarelser. Det måste man ge en på så vis att svensken är ovanligt svensk numera. Ja. Och vi behöver en politik som minskar Putinprisernas konsekvenser, säger han då, Micke Missilsjöd där. Och vi kommer inte tillåta att Putin håller Sverige och svenska företag eller svenska hushåll som gisslan. Ja, det är ju fantastiskt alltså. Och det här KI där då, det här med priser och inflation, de skulle ju få det. Ja, som sagt alltså. Men det är mycket att diskutera om fortfarande, om det är så här eller inte. Och det finns ingen koordinerad, ja, strategisk planering mellan de parter som aktivt motverkar den djupa sånt. Det finns inte, det är bara jag som sitter och hittar på bara. Så är det. Ja, hur som helst då, två politiker ur tjänsten till Kalla faktas avslöjande. Fem av riksdagens åtta partier är beredda att på olika sätt kringgå lagen för bidrag, visar den här granskningen som Kalla fakta har gjort då. Och Socialdemokraternas ekonomichef och liberal politiker tar sig tjänst respektive avgår efter avslöjandet och så vidare. Och så är det liksom lite, ja, det där har ju, det är ju nästan dött fast det är bara någon dag sedan alltså, det igår alltså, så är ju liksom det ni märker själva alltså, tillvänningen är enorm alltså. Nu gäller det att komma med smaskiga grejer om det ska bita helt enkelt va. Nu är ju, det är inte bara mättat i så att säga informationsförmedlings, ur informationsmedlingsperspektivet, alltså mediekanaler och sådär. Det är inte bara de som inte kan hålla emot nu när verkligheten kommer vällande in över oss. Sådär. Utan det gäller ju även befolkningen alltså. Nu biter inte vad som helst längre. Alltså. Nu är det ockuperade kärnkraftverk och folk håller knappt ett ögon, höjer inte på ett ögonbryn ens alltså. Och när det är ju bra alltså nu. Nu biter inte skräckporren längre på samma sätt. Så. Utan nu är det dumheten som biter istället. Sådär. Och ja, vad ska vi säga? Det här är ju liksom de sorgliga, ja, eller det är ju inget sorgligt alls, liksom partipolitik är vad det är. Och ja, man får nästan lust att kalla det här gänget i horhuset där för Carendi-balletten då, för ja, det fanns bara i Öreskolan och kapten Carendi där som hade hand om lokalvården och var liksom så här initiativrik och sådär skulle man kunna säga för ja, 50 år sedan då, men, ja, det är det nog. Ja, Putin-expert eller säga, pensionsexpert i alla fall då. Regeringens stora reform blir en tumme i Dagens Industri. Alltså, det blir ingenting av det där skulle man kunna säga. Det bidde ingenting. Det slutar ju så den här sagan. Det bidde ingenting. Ja, sådär ja. Det blir ju konstigt det här för Micke Damberg och Micke Missil alltså. Och sen lite grann är det dans på Valhall i natt som vanligt. Alltså sensationellt spåra vikingar i fjällen alltså. Ja, de rörde på sig de där. De kanske hade mycket att sälja. Sådär och ja.
Det är som det är alltså. Och Ryssland spelar med i det här naturligtvis. Och därför ställer man upp eller positionerar eller placerar man ryska hypersoniska robotar till Kaliningrad alltså. Mm. Och räckvidden är ju som det är alltså. De behöver ju gå upp i eget luftrum och skjuta därifrån helt enkelt. Och man har ingen chans att värja sig. Och skjuter man på dem därifrån, ja, då är det ju som det är alltså. Mm. Då har man ju så att säga förtjänat det man får. Ja, ja. Och som sagt, det här med elchocken i södra Sverige, lika dyrt att ladda bil som att tanka nu. Det är väl rätt så givet skulle man kunna säga vad det här är för någonting tycker jag. Och det kanske fler tycker nu i det här laget. Och som sagt, 9-11 står för dörren och Ericsson Report i USA tuggar på ordentligt här nu. Och det är ju jättebra helt enkelt. Och som sagt, Uniper dåliga resultat kan leda till att Fortum förlorar hela sitt dotterbolag. I värsta fall blir förlusten 14-15 miljarder. Ja, komiken är obetalbar skulle jag vilja påstå alltså. Men det gör väl ingenting, antar jag. Mm. De här bolagen är nog ingen vidare heller. Alltså det är lite grann som CIA, FBI och skattemyndigheten i USA. Jag undrar hur det är med våra underrättelsetjänster och våran skattemyndighet. Det kan väl inte vara så att vi har varit förlaga där också. Det skulle vara för jävligt alltså. Det måste ju vara de som är värre. Mer moraliskt tappade. Det kan ju inte vara vi. Nej, nej, nej. Säg inte det. Nej. Jo, det är det. Ja, jättebra. Som sagt, ja, igår startade utlandsröstningen till valet 2022. I år kan väljare utomlands rösta på rekordmånga platser, 266 ambassader och konsulat. Alltså då är ju frågan det här med bottar och fake-ID i röstlängderna aktualiserat så det räcker och blir över alltså. Har man inte kontroll på röstlängderna i det här, då har man ju inte kontroll på någonting. Det här med passverksamheten och sådär, den är ju, den är inte vidlyft, den är, ja, den är något annat alltså. Ja, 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 ja. Å andra sidan så har ju vi svenska medborgare som är ministrar i andra länder, va? Och i hetluften politiskt i hela det geopolitiska spelet, så det kanske säger någonting och sådär. Mm. Svensk kärnkraftsexport hotas av beskjutning alltså, och det kan man ju säga så där är lite lustigt, för det är svensk kärnkraftsbränsle Westinghouse Bränslegatan 1 då i Västerås så driver Ukrainas största kärnkraftverk som hotas av beskjutning alltså. Fan vad Westinghouse inblandade där också, fan också. Ja, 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 ja. Det är Donald Rumsfeld i skuggorna helt enkelt. Apple larmar om stora säkerhetsbrister i iPhones och alla sin annan teknologisk utrustning man säljer. Och det var ju jävligt svårt att räkna ut att det var så, eller hur? Och ja, det är ju lite halvtragiskt kan man väl säga nu när Hillary Clinton kommer i ropet. Det är ju en trist historia alltså. Att det behövde gå så långt. Men ack så nödvändigt. Ack så nödvändigt. Givetvis. Så är det ju. Ja. Inflation, ja. Vad är det för någonting i de här sammanhangen? Det är fantastiskt alltså. Mm. Ett fantastiskt begrepp. Biden-administrationens justitiedepartement. De delar som inte är Trump-lojala, har oerhörda problem och är oerhört korrumperade och har en speciell framtid att se fram emot. Det kan vi vara helt säkert eller helt säkra på. Ja, och jag vet inte, så där egentligen är det ju inte så mycket som händer mer än det vanliga. Och det här med att öva med amerikansk bombflyg med skarpa bomber i Sverige. Vi är i krig, liksom säger Damberg. Mm. Och svenska flygplan leder amerikansk bombflyg.
Man kan väl säga så här att de leder dem rätt också. Antingen de vill eller inte, så är det bara. Det kommer inga jävla varianter här. Så enkelt är det. Det är helt säkert så nu. Och ja, det är dags att fundera lite på hur det kommer sig med det här valet som ska bli av här. Vad är det för någonting? Varför gör de så här? Jo, det är för att den svenska befolkningen ska tänka efter och förstå att det här jävla skitsystemet är genomkorrumperat och att fisken ruttnar från huvudet, alltså är korrumperat uppifrån och ner. Så, ja. Och jag vet inte, det sägs ju att Ukraina har planerat en kärnkraftsprovokation till idag, men vi återstår att se. Om man sätter ut det i tidningen så har man ju i alla fall tillräckligt försvar för att det inte ska hända, så mycket kan vi säga. Det är liksom så. Och händer någonting så är det i alla fall ingenting som är så farligt, så det spelar en avgörande roll för ett, ja, många människors liv i alla fall. Det gör det inte. Sådär. Det är helt säkert. Och som sagt, SVT presenterar ny tradition, jul med Astrid Lindgren. Det var alltså hon som satt och pratade med han, den där, ja, soldaten under 13 faner som Stellan Boyerud skrev där alltså. Ivar Thor Grey alltså. Tarsan. Ja. Bra på bågskytte också dessutom. Ja, ja. Det kan man ju säga var speciellt alltså. Ja, kära ni. Det är väl de senaste dygnens sammanfattning. Man kan säga att det var ju faktiskt Ryssland som krävde att man skulle ha en internationell inspektion av den beskjutna platsen där. Och IAEA som sa nej, eftersom det skulle framgå att det var Ukraina som sköt. Ja, där artilleribekämpningen är lite svårt kanske. Det där är inte alltid så lätt. Men som sagt, så fort en granat är i luften så är den upptäckt helt enkelt. Och sen kommer så här, svaret med vändande post direkt alltså. Ja, och det är dags helt enkelt för de stora grejerna nu. Nästa vecka kommer häpnadsväckande nog inte att bli mindre dramatisk. Och vi är inte färdiga med den här dagen än, och vi är långt ifrån färdiga med helgen. Så att det är helt annat speltempo nu. Och ja, vi cirkulerar ju kring samma sak eller de största sakerna i det här. Och vi vet hur strukturerna ser ut, vilka som agerar med vilket syfte i förhållande till annat. Vi vet att den djupa staten är döende. Vi vet att ljuset från verkligheten, det är här nu. Det gäller bara att vrida på huvudet så man ser det. Det är bara så. Och med det, kära vänner, så vill jag önska er en riktigt trevlig helg. Och vi hörs senast på måndag. Och tack för allt ni gör och för att ni är de ni är. Trevlig helg.